Hej allihopa och välkomna till ytterligare en video från mig, Lukas Gummesson. Vi är igång återigen och bygger nytt lag. Ett lag som jag faktiskt kunde bygga utan mina top 200 awards som ni kommer att få se imorgon. Jag kommer inte vänta på ett birthday för att öppna dem, för jag vet att jag, om jag har tur så får jag en 84 i de här paketen. Men, oavsett vad, jag har byggt ett nytt lag som jag hade tänkt att visa er. Men, jag har även dragit en R9 Prime i draft, så jag hade tänkt att visa lite gameplay från det från gårdagens stream. För det var några rätt sjuka sekvenser som jag ändå känner att jag vill dela med mig om ni vissa missade den streamen. Men som vanligt, glöm inte att trycka på like-knappen. Och jag ser att många av er där ute prenumererar ju inte. Och här sitter jag och gör videos nästan dagligen, och ni tittar på dem och ni prenumererar inte. Kom igen nu, var en bro. Ja, då har vi då vårt nya lag som ser ut så här. Vi har ju sålt Rhys James, vi har sålt Kyle Walker, och vi har sålt vår Mbappé, som ändå ledde till den här 30-0. Men Bender kom ut, och han har ju såna sjuka jävla stats, medium high. Så kolla, 90 agility, kommer spela honom som mittback, kommer visa exakt snart exakta stats, eller hur jag spelar hela laget. Som ni ser, 98 acceleration, 93 sprint speed, sjuk spelare här alltså. Lång jävel sjuk spelare, och mittback bredvid honom är ju då Mbabu, what if plus kortet för bara 364 000. Jag tycker det var en jävla bargain faktiskt. Jag känns som en spelare som fler och fler kommer att använda. Det känns ju ändå som att jag borde använda en annan kemistil, en ankare på honom, typ en sentinel eller någonting. Men skitsamma, hittills i alla fall, otrolig spelare att möta. Alltså man vill inte möta den här grabben. Sen har vi Tavernier ute till höger som vanligt. Sen har vi Matheus Llorente och Rooney såklart. Och sen här har vi ju den nya signingen på topp, Samuel Eto'o. Alltså när spelet kom ut och iconsen kom ut, så sa jag så här: Eto'o Prime är den som jag vill spela med i år. Men jag har varit så ledsen hela året, för jag var så här: jag kommer inte ha råd, jag spelar Road to Glory. Men jag har äntligen fått råd, och vi hittas in i aprilen. Och vi har alltså en four-star high-low. Vi bara hinner spela en match, och fick en rage quit direkt. Vi spelar med en engine på honom för att ta upp den här dribbling lite och agility. Bra passningar som ni ser, alltså vilken spelare det kommer att vara. Och han kommer ju lira hela Weekend League för mig. Jag kan visa mina tactics och sånt där. Jag kommer att lira 6-6, precis som senast. Press after possession loss, 4-3-1-2. Balanserat 5-5-3 här. Och sen har vi ju Neven och Eto'o där uppe. Och Neven spelar på toppen eftersom att han är 5-star. Cantona Cam, precis som tidigare. Så har vi Llorente, Matheus och Rooney. Och sen Bender och Mbabu i mitt försvar, medan Tavernier kliver ut till höger. Instructions, så har vi get in behind på våra forwards. Vi har stay forward på vår cam, och sen har vi cover center bara på alla våra tre CDMs. Vissa föredrar att sätta stanna i försvar på mitt, alltså Matheus position här, men jag har valt att inte göra så, utan jag tycker att han funkar bra som han är. Och sen stay back while attacking på våra ytterbackar. Nu tycker vi kikar lite gameplay från R9. Ja, det börjar med då att vi fick R9 i vår prime här när vi streamade på Twitch under gårdagen. Otroligt kul att få spela med honom. Vi hade precis vunnit en draft här och spelat med Prime Cantona, men just R9 var fin. Och här är hela draftlaget som vi har då. Vi fick ju inte helt perfekt lag, kan man väl långt ifrån säga, men vi hade R9 på topp, vilket gjorde att den här draften skulle nog inte bli så svår. Jag tänkte visa exakt hur sjuk den här killen är, för att det finns ju många där ute som faktiskt spelar med R9 i Weekend League varenda jävla vecka och kvalar in till events när man har en R9 på topp, och säger att det är rättvist när andra springer ut med en guld Mbappé. Kolla på R9, kolla på pacen. Tekniken var jag inte helt van vid här i början. Alltså vilken spelare här, alltså så snabb i bollförflyttningarna, och det där var bara left stick dribbling. Men vi ska få se lite baljer också. R9 som kommer runt här på kanten. Titta på honom, alltså vilken teknik. Det spelar ingen roll vad man gör för fint, jag bara drar runt lite i högerspaken. Jag är ingen så här jätteduktig skiller på något sätt, även om jag håller på att lära mig rätt mycket just nu. Men det är långt ifrån att jag skulle vara någon som liksom ibland de bästa i världen på skilla liksom. Jag är inte speciellt duktig uttaget, men kolla på R9, det är inte ens svårt när man har honom i laget. Bara på kickoff här direkt efter att jag har 2-0, det är faktiskt en rage quit på det. Så det var första rundan, så vinner andra rundan. Titta på pacen, titta på bridgen, alltså de här directional nutmegsen som man kan få med R9. Alltså kolla på skotten, 5-star weak foot. Alltså helt jäkla galen var den här grabben i den här draften. Alltså titta bara på honom när han glider fram här och i banan. Alltså den här directional nutmegsen som gör att man kliver igenom och sen bara liksom dunkar in den där i bortre. Det är inga problem när man har en R9 i laget. Alltså det hade varit så kul om man skulle få en SPC. Kolla på den här directional nutmegsen, den här bra timing på den. Dunkar upp den där till 4-0 i krysset. Inga problem när man är R9 som sagt. Och sen så fortsätter jag liksom tränar lite på de här directional nutmegsen. Här tar han tyvärr bollen, men jag får ju tillbaka den, och det spelar inte så stor roll, för man har ju R9 och så lägger man in den i mål. Jag blir helt chockad att det blir mål. Sen är nästa match, bara kolla här på avspark. Man bara springer rätt fram med den här grabben, gör lite elastico, så dribblar lite, bara driver rätt fram, och så gör man elastico till, och så är det stoppfint och en kroketa, och så är det straff helt plötsligt. Och
Ja, den sätter vi den straffen. Och sen lyckas han även trycka in 2-0 här. Alltså, otrolig spelare. Sen kommer han att ragequitta. Så nu är vi inne i finalen redan i draften här. Och jag hade bara tänkt att visa lite, för det var här som jag hade som mest kul i den här matchen, tror jag. Kolla på den här AI-passningen som vi får till där. Det borde egentligen varit straff där, tycker jag. Men vilken jävla AI-passning. Jag vill inte ens ha den åt det hållet där. Men han lyckas ändå löpa sig fri. Men titta på pacen vi har med den i. Och kolla på de här elastikorna här som kommer snart. Alltså, kolla på liksom tekniken, alltså i allting. Och så tar med runt här utan att jag gör någonting. Och Kepa bara lägger sig ner när jag gör en elastico och vi lägger in den i öppen kasse, va. Och sen kolla på pacen här. Nu är det nästan, men han är inte svinlångsam nästan. Men han bara glider ifrån honom trots att vi har en massa skottfinter och är helt fel. Glider igenom här, elastico onödig kanske, men skjuter rätt på målakten. Sen lyckas vi få till ett ytterligare skott, tror jag. Eller om det blev en tackling. Vi ska kika lite exakt vad som händer där. Kolla elastikon där. Bang! Skottet blockat. Och sen in till Neymar som lägger in 2-0 i finalen. Jag tänkte, ja, men jag behöver mål med Neymar också då. Och sen dunkar vi in 3-2 här. För jag släppte in två snabba. Så tänkte jag såhär, okej, men jag gör bara mål där istället för att leka runt. Och då gör jag 9 mål även på lätta sätt. Så att det här är en helt absurd spela med. Kolla på den här direction. Kolla på den här då. Oh, alltså det är så snuskigt. Det är så snuskigt när vi gör den där in till 4-2. R9 Prime, alltså vilken jäkla lirare. Och vi bara fortsätter dribbla. Alltså bara dribbla upp alla liksom på läktaren. Och det är inte dåliga spelare vi möter. Vi får även en straff här när Skåre Di Alba inte riktigt hänger med. Och det är klart att R9 ska ta den straffen. Det är ju ändå draw-final. Det är typ sista gången vi kommer lira med honom, tänker jag. Men det var det ju kanske inte riktigt. Men ändå, ruggigt bra spelare. Sen direction of nutmeg här, pang upp i ribban. Träffar Rashford på vägen in. Och vi har ett 6-3 mål. Och vi fortsätter dribbla vidare lite mer än ni. Kolla på den där direction of nutmegen där. Runt målakt, en bra räddning dock. Men jag spelar bra ändå, alltså. Man lär ju så mycket, det är de här spelarna man kommer spela med i Allsvenskan. Så att det är perfekt att få använda de här lite i draften, så att man kan vänja sig lite. För mina spelare normalt sett är inte alls så här pass bra. Så vi vann den här draften. Jag tänkte visa 2 stycken draft rewards från gårdagen. Vi fick ju faktiskt 3, men jag spelade bara in 2 utav dem. Vi börjar med att få ett megapaket och ett premium gold players pack när vi vinner den här draften. Och ingen walkout, inte heller en board får vi i den här, utan det blir en så här argentinare från Atletico Madrid. Och det blir Correa 82, inte så jättekul, men alla är ändå rätt värda rätt mycket. Jag gick väldigt mycket plus, jag tror jag gick plus 50k igår på drafts, bara på 3 drafts. Och det kan ju kanske vara framförallt på grund av att vi packade en fin spelare i nästa här. Men vi får även en draft token, så vi får spela nästa draft gratis här. Och det var ju jättefint såklart utav IE att ge det, framförallt om man fick testa R9. Nästa draft vinst här nu då. Vi fick 2 stycken guldpaket och 2 stycken premium gold players pack. Och det första får ingen walkout, men vi får en board som är riktigt, riktigt fin. Det är en ungersk keeper och det är Gulashi då, som var värd 19 000 traffic för honom. Så det var riktigt, riktigt nice. Och det var ju faktiskt en draw som vi fick spela gratis också. Så att vi drog in en 80k tror jag under gårdagen, minus det som vi betalade inträde då, vilket var 30k totalt. Och sen det andra paketet var ju kanske det sämsta premium gold players packen någonsin fått. Kolla, en 77, 2 75, och sen bara resten 75 i de andra non-rare spelarna också. Så att jag tyckte det bara var kul att få visa lite här. Och ja, men visa er hur sjukt det är att folk verkligen spelar med Team of the Mbappes, med R9s och sånt där. Och ja, alltså det är klart att det är ju sjukt jävla sjukt att få en 30 liksom. Men har de här spelarna? Herregud. Jag får tacka för att ni kikade på den här videon. Glöm inte att ge en like och att subscriba nu då. Subscriba, var en bro. Ha det så bra allihop.